Det känns ju oerhört rörande och helt fantastiskt. Det är otroligt, helt enkelt. Det är otroligt fint att få en utmärkelse för det man gör, såklart. Överväldigad, tacksam, ja. Man tänker inte på det i sin vardag. Men när man får en sån här en typ av bekräftelse så är det väldigt, liksom, ja, man blir rörd. Att man ser elever ta sig över de här hindren, när man ser dem lyckas, när man ser dem blomstra ut och när man sen får träffa dem som kollegor i branschen. Det finns ju inget bättre. Att man jobbar väldigt nära på dem och lyssnar på vad de vill. Ja, men att man försöker i alla fall få vara med i verksamhet lite grann innan man börjar på universitetet och utbilda sig. Att vara närvarande och att liksom brinna för sitt yrke. Försöka utvärdera och ifrågasätta sig själv och sina egna metoder och inte vara rädd för att förändra undervisningen eller hur man bygger relation till eleverna, att man hela tiden försöker utvecklas.